Tjingelångan och välkomna till produktvideon för Refract V4. Alltså vår senaste version av vår storsäljare Refract keramiskt spraylackskydd. En produkt som går att använda på i stort sett alla typer av fordon. Alltså på blanka bilar, matta bilar, bilar med PPF, wrap, vinyl. Ja, det är egentligen bara era egna idéer som sätter begränsningarna. Såklart även på båt och såna här grejer. Superenkelt spraylackskydd. Ni duschar ut i en mikrofiberduk, lägger ut på ytan och det blir superblankt och världens härligaste avrinning. Och det roliga med den här produkten är ju att ni kunder har ju varit med och utvecklat den. Vi har kört ett prototypprogram där ni har fått vara med och testa prototypen, komma med era inputs och vi har ändrat efter vad ni tycker. Den här är ju då för er som har varit med länge, så det är ju version 4. Vi har ju lite lyssnat på vad alla har gillat med V3 och vad man inte har gillat och lite mer anpassat oss efter just er kunder med den här produkten. Så vi har gjort den lite mer lik V2 som är en gammal favorit, men den var ju med lösningsmedel i och hade en farosymbol på baksidan. Den här är ju givetvis helt utan några farosymboler och sånt där och har då egentligen, se att vi har kombinerat ihop det bästa av version 1, version 2 och version 3. Så dels så är det ju, den är ju lite, eller inte så lite heller, den är ju väldigt mycket lättare att lägga än version 3. Det blir ju som en liten hinna när man lägger ut, väldigt enkel att buffa av. Och ni som kommer ihåg V1 var ju en helt grym wetcoat. Den här fungerar även som en wetcoat och är faktiskt en nivå till mot Amplify, våran normala wetcoat. Framförallt i glansnivån. Den har även lite enklare filleregenskaper, men framförallt ger en helt grym jäkla glans. Och som jag nämnde tidigare så fungerar den på i stort sett alla typer av ytor, även glas faktiskt. Supersmidig att använda. Vi har också efter alla inputs så har vi faktiskt samma doft som i V2, eller en snarlik i alla fall. För alla råvaror förändrar ju såklart lite hur saker och ting luktar. Men det är gamla hedliga V2, det var den vanligaste inputen, att folk saknar den. Men annars är det ju precis som innan, världens enklaste produkt att använda. Kör typ 2 dusch i duken, applicera och sen är det bara vända på duken och buffa av. Självklart, när man gör hela bilen så är ju det absolut bästa att ha en duk att applicera med och en man buffar av med, alltså torkar av. Men annars är det, alltså den är så jäkla enkel att använda. Det är framförallt det, alltså superenkel att använda, fantastisk glans, jättehärlig avrinning och bara Refract, nu är den tillbaka på tronen igen. Det här är en riktigt, riktigt trevlig produkt faktiskt. Och alltså det, som sagt, den är så jäkla enkel att använda. Alltså. Medan V3, ni får ju tänka lite så här, vi försöker ju hela tiden utveckla grejerna. Och varför, vissa har ju kommit med kanske någon input så här, men vadå, version 4, var inte den bra från början? Jo, men vi vill ju ligga cutting edge med grejerna, ha det senaste hela tiden. Och när Refract V3 släpptes så var det på det sättet man kunde göra den för att få den helt fri från någon form av faromärkning. Men nu har ju det har gått några år, det har hänt lite eller bakom kulisserna. Och nu tycker jag vi har gjort fasen den bästa Refracten vi någonsin har gjort, alltså med användarvänlighet och allting sånt. Så att egentligen så är det ju inte så mycket att prata. Jag ska ju såklart visa hur den fungerar som wetcoat. Jag ska såklart visa hur den fungerar även som ett torkstöd. Det vill säga att ni duschar på när bilen är blöt. Och så drar ni med torkduk och såna här grejer. Men annars tror jag vi nästan kör igång. Ska jag bara lägga hela huven då här så visar jag hur jäkla enkel den är att använda. Och det är precis som det är med alla bilvårdsprodukter man behöver inte känna någon jättestress utan lägga ut den, buffa av, ni kan låta den ligga några sekunder. Men det är som vanligt, stå inte i solen. Låt inte huven vara varm framförallt, för att de har ju en tendens till att produkter, att saker och ting flashar väldigt fort. Det vill säga att ångar av och kan bita fast. Men med den här produkten ska det ju vara nästintill omöjligt. Jag ska aldrig säga att det är omöjligt, men se till bara att ytan är sval och sådär när ni applicerar den på torr bil eller på torrt fordon. Och som sagt går att använda på de flesta ställena. Vad kan jag använda nu? Kanske 3-4 dusch till hela huven. Det är ju som vanligt, less is more. Kommer inte gå åt speciellt mycket runt ett helt fordon. Och ni kommer ju se första timmarna hur glansen bara poppar. Och sen är det också en grym kombination är ju tillsammans med vårt Magnify, alltså coating, vårt lackskydd. Då är det mitt lite pro-tips efter kanske 6-7 timmar om man har möjlighet och om man har bilen inomhus. Så lägg ett lager med Refracten så den får härda tillsammans med coatingen, så kommer det bli så jäkla episkt. Självklart kan ni använda den på fälgar, på cykeln, motorcykeln, båten, allt möjligt. Men det är ju verkligen en så jäkla enkel produkt.
Har alla härliga egenskaper av version 1, 2 och 3 kombinerat med egentligen typ godbitarna från varje. Men alltså det är ju så här, jag älskar glans, det är ju hela företaget May the Gloss Be With You. Den här ger sjukt jävla härlig glans. Och en twist då, lägger man det på matta ytor så blir det bara härligt satin. Så att som sagt, ni kan använda den på i stort sett alla typer av ytor. Självklart kanske ni inte ska köra den på textil eller skinn i bilen, men på utsidan av fordonet och även som jag har tipsat om flera gånger, vet, om ni har så svarta plastdetaljer in i bilen, vet, som alltid är så jävla sämst. Så då kan man lägga den där också. Men vi lägger i hela fronten, sen ska vi visa hur man använder den som wetcoat. Okej, då ska vi visa den som wetcoat, alltså när ni använder den på blöt bil, duschar ut, spolar av och får då liksom ett lackskydd och avrinning och allting på en gång. Självklart så håller ju inte wetcoat lika bra som när man lägger den på torr bil. Men nu ska vi skynda oss lite innan allt vatten trillar av. Men ni ser ju här, den här har ju ingen avrening alls. Inte svårare än så. Dra något dusch. Ni ser ju direkt hur liksom ytan börjar, ja men vad ska jag säga, pärla sig eller vad man kan säga. Där fungerar ju såklart att köra på hela bilen, på rutor, överallt. Och som vanligt när man kör wetcoat, tänk på att stå inte i solen, alltså med vind och alla såna här grejer. Och sen är det viktigt att man torkar bilen efter. Så mycket enklare att torka bilen också. Som ni såg innan när man har typ 0 avrinning. Så fort man får lite avrinning på så är det så mycket enklare att torka med duken också. Så att ja, ha det som tips. Då är vi tillbaka med M3 igen och ska visa den som torkstöd. Ni vet ju, torkstöd är ju alltid jäkligt trevligt att använda så man lubricerar ytan, boostar glansen och sådär. Och man såklart boostar med lite skydd efter man schamponerar bilen. Bilen är blöt, man ska precis torka den. Då är det bara precis som i Apex Plus eller någon annan produkt. Bara duscha ut något dusch. Ni kan köra direkt i duken också. Och sen är det bara torka. Och alltså det här är ju så jäkla enkelt. Framförallt är det ju grymt smidigt att få lite extra skydd. Se till bara torka ordentligt. Men ja, alltså det är ju så här, det är såklart att nu späder man ut det med vatten så det kommer ju hålla lite kortare när man applicerar den på det här sättet. Men det är ju grymt nice att boosta inför en bilträff eller om man bara vill ha bäst glans i hela området liksom. Och som ni ser, inga konstigheter på glas eller någonting heller. Och ja, glansen kommer ju poppa till ordentligt när det börjar torka igen. Här har vi ju en blöt fälg, också ett perfekt användningsområde. Så att antingen kör ni också bara samma sak här i duken. Alternativt man kan duscha på och använda den som en wetcoat, bara spola av. Men i det här fallet så blir det ju sån form av torkstöd. Så att då hjälper vi till att få på lite lackskydd på fälgarna. Så det blir lite trevligare avrinning, lättare att rengöra i framtiden. Och ja, det är inte en svår produkt att använda så att säga, men det poppar på bra. Och ni ser ju att jag sitter med dubbla dukar. Jag nämnde det ju tidigare, jag har gjort typ halva bilen med en duk. Men ju mer produkt man applicerar i duken, ju blötare blir ju duken. Det vill säga, jag rekommenderar att man har en extra med sig. Så att, liksom, eftersom det kommer ju gå åt mindre och mindre produkt ju längre runt man kommer. Ja, ju mer produkt så att säga att man har i sin appliceringsduk. Då är det jäkligt smidigt att kunna ha en ren och fräsch. Bara det går, ja, minimerar man risken för någon flam eller några konstigheter liksom. Men så att, se till att alltid försöka ha mer dubbla dukar när ni ska applicera refrakten. Sådär då, Refrakt V4. Alltså, ja, det var länge sedan jag var så här exalterad. För jag tycker verkligen att här har vi verkligen nailat det. Och med ett stort tack till alla som har varit med i prototypprogrammet. Ni får hålla utkik på vår hemsida. Det kommer ju även såklart på kommande produkter. Men Refrakt V4 då, ett keramiskt spraylackskydd. För er som inte har varit med innan. Tänk er typ ett Sprayvax 5.0 då egentligen. Ett light, eller liksom ett lackskydd light egentligen. Man lägger ut det på bilen. Får en jättehärlig avrinning, det står emot UV och liksom väder och vind.
Och du får ju fantastisk glans. Hållbarhet upp till ett par månader. Men eftersom den är så jäkla enkel att använda och allting sånt. Jag brukar sällan prata tider om hur länge grejerna håller. Kontentan är bara, ger amazing glans. Går att använda som torkstöd. Går att använda som wet coat. Och den bara ger grym jäkla glans. Så hoppas ni gillar Refract V4. Ja, keramiskt spraylackskydd.